Den här videon är i betalt samarbete med HelloFresh. Och det som jag gillar med HelloFresh, det är att slippa stressen med att planera veckans måltider. För det är så smidigt att gå in på HelloFresh och välja måltider och även att laga dem. Med HelloFresh så blir det minimalt med matsvinn och onödiga utgifter, i och med att man då får precis uppmåttat de ingredienser som man behöver för måltiderna. Något jag har märkt är att jag har ökat mitt intag av grönsaker tack vare HelloFresh utan någon ansträngning. Jag har alltid varit dålig på att äta grönt, jag tyckte det var obehagligt med konsistenser och så här. Men HelloFresh har verkligen utmanat mig genom att prova nya maträtter med olika lagade grönsaker och så. Och jag gillar mycket sånt nu. Vuxenpoängar! Sen har jag alltid varit den som är otroligt oinspirerad när det kommer till att planera måltider. Men med HelloFresh så blir det alltid så roligt att gå in och välja det man ska äta för veckan. Här har vi då slutresultatet på en mexikansk tacos. Och HelloFresh tacorecept är verkligen några av mina favoritrecept som de har. De har massa olika varianter av dem. Men den här har jag faktiskt inte testat tidigare, så det ska bli superspännande. Ska vi ta ett bett eller? Jag kanske har överfyllt den här lite grann. Jag kunde inte bärga mig. Mm. Och vad tog det här med? 20 minuter. Skitfort. Mm. Wow. Kolla på det där. Mm. Och jag har ju givetvis ett erbjudande om ni är sugna på att prova HelloFresh. Så genom att klicka på länken i beskrivningen eller scanna QR-koden på skärmen eller använda min kod Middag med Lisa så får ni upp till 1359 kronor rabatt på era första 5 boxar. Tack HelloFresh! Hej på er och välkomna till en ny video. Jag är så otroligt taggad på det här. Jag kom över en gammal video av en slump häromdagen. Det är då när jag svarar på samma frågor 5 år emellan. Så att i den videon var det 2014 och 2019. Och alltså, det var helt otroligt att jag kom förbi den här videon. För att det är ju nu 5 år sedan 2019. Så det är dags att göra 2024 delen på det här. Alltså, tänk om jag hade missat det här på ett år. Typ att jag kom på det här 2025. Det hade varit jättetråkigt, för då hade det här förstörts helt och hållet. Carl har hjälpt mig att skriva ner alla frågor, så jag har ingen aning vad det är för frågor. Jag har inte kollat på videon för att se vad jag har svarat tidigare. Så att det här är verkligen helt färskt. Eller vad säger man? Helt nytt. Ja, vi kör igång då! Älskar att Carl har skrivit Liselopp. Han kallar mig för Liselopp. Fråga 1. Vad har du på dig idag? Först så har jag vit, kabelstickad Ralph Lauren tröja. Sen är mina trikåjeans, min dragkedja där. Så det jag har på mig, det är ett linne från Chiquel. Vi har ett par byxor från Naked och den här cardiganen från Mango. Den är jättetjock och mysig. Idag har jag på mig den här tröjan som jag hittade på vinter. Ett par mjukisbyxor bara, så att det är bekvämt att filma från lager. Fråga 2, har någonsin varit kär? Ja, det har jag väl, fast jag är inte kär nu. Big no no. Jag har ett förhållande nu och jag är jättekär. Ja, jag är ju kär, jag är gift. Fråga 3, någonsin haft ett jobbigt breakup? Jag har liksom knappt haft något seriöst förhållande. Satt, nej. Nej, det har jag inte, med tanke på att det här är mitt första förhållande. Dock så har jag haft lite sådana problem när man har gillat folk och de inte har gillat den tillbaka, vilket har varit majoriteten av gångerna jag har gillat någon. De har aldrig gillat mig tillbaka. Det var lika bra, för att Lisa, typ 12-13 år, var inte redo för ett förhållande. Nej, för att jag har aldrig haft ett förhållande innan det här. Hur lång är du? Ifall jag visste hur lång jag var hade jag sagt. Men jag vet inte hur lång jag är. Jag är rätt kort. Vänta, jag ska hämta en måttgrej. Vi kör typ här blir det väl. Ungefär 1,55, 1,56 eller någonting. Jag är inte lång. Jag är 1,62. centimeter lång. Jag är 162 centimeter lång. Fråga 5, hur mycket väger du? Denna frågan svarar typ ingen på. Det har jag förståelse för, eftersom att många tycker inte riktigt om att prata om sin vikt, och det blir lätt så, speciellt på YouTube, så är det så att folk typ börjar skriva hatkommentarer och sånt. Jag kommer inte heller säga hur mycket jag väger, för att det är egentligen helt ointressant för någon utav er liksom. Alltså jag vet vad jag väger, för jag vägde mig senast i morse. Men alltså såhär, det är väl bara en information som inte är relevant för folk att veta. Det viktigaste är ju liksom att man är bekväm i sig själv. Det är någonting som är helt irrelevant att svara på. Jag hoppas inte att jag har svarat på det här tidigare, och jag kommer inte göra det nu heller.
Fråga 6. Har du några tatueringar? Nope. Nej, jag har inga tatueringar. Vill inte ha några. Tycker inte det är snyggt med tatueringar. I'm sorry. Kan ändra sig i framtiden, men jag tror inte det. Det är inte min grej bara. Ja. Svarar jag för kort? Jag vet inte hur långa svar jag hade för. Men vi kör lite rappt, för det är typ 50 frågor. Jag har typ 12-13 tatueringar, vilket är helt sjukt. Innan var jag ju sån som bara, nej, jag skulle aldrig ha en tatuering. Jag har väl gått och blivit en liten rebell på det sättet. Här har vi en, exempelvis. Jag kan ju visa min första tatuering. Det var den här som var första kandidaten. Ja, jag har många tatueringar. Jag får väl göra en tattoo tour på TikTok någon gång. Fråga 7, några piercingar? Nope. Eller alltså ingen så här piercing, typ så här, oh, i ögonbrynet, oh, en i näsan, oh, en i läppen liksom, utan jag har bara ett öring där och ett öring där. Jag har endast hål i mina öron. Jag har två hål där och två hål där. Vill ha tre varje, men har inte kommit så långt med det ännu. Dock så vet jag att när jag var 13 år så var min största dröm att ha en navelpiercing. Och jag tackar min mamma med allt jag har att jag inte skaffade en navelpiercing. Det räcker liksom med öronen. Jag kan gärna fylla på med fler hål där, men jag vill liksom inte ha någonting här. Alltså fatta paniken om man typ fastnar i typ en tröja och rycker ut det där. Jag vill inte ens tänka på det. Inte utöver mina örhängen, men jag har haft många genom åren. Jag har haft flertalet här och här, men jag tog ut alla för att de blev jätteinfekterade. Jag har haft i naven, den blev också pissinfekterad. Så att jag har ett gött R här nu. Fråga 8, OTP. Jag vet inte vad förkortningen betyder, men det är typ så här favoritserie. Och jag kollar inte på någon så här serie typ så här, som är typ... Alltså typ, jag kollar liksom inte på Pretty Little Liars eller något sånt där. Jag tycker det låter skittråkigt om jag ska vara helt ärlig. Men alltså det finns ju typ filmserier. Just nu har jag fallit på att kolla Twilight-serierna igen. Alltså det är inte någon serie som har massa säsonger, men det är ju en serie typ. Detta är någonting jag vet jag inte hade koll på när jag var yngre. Jag förstod inte vad det var. Och det är ju liksom vilka man tycker passar bra ihop i en serie. Jag måste ju säga att min all time favorite är ju Damon och Elena från The Vampire Diaries. I love. Och jag vet att jag har svarat Damon och Elena tidigare, 100%. Och mina OTPs just nu, det är ju 100% Jamie och Claire från Outlander. Det är liksom... Alltså, den här serien är liksom... Känslan jag hade när jag kollade på den här var som första gången jag såg The Vampire Diaries. Så att det säger ju mycket hur bra jag tycker den är. För ett program. Alltså jag kollar knappt på TV, men ska vara helt ärlig. Jag gillar svenska Hollywood, tror jag, fast det sänds ju inte längre. Ponyakuten går just nu. Sen så Toppmodell Sverige. Jag är ju en seriefantast, älskar att kolla på serier. Men om jag ska säga en, eller två stycken serier. En som jag har kollat på, en som jag kollar på nu, som jag tycker om väldigt mycket. Ja, så då är det ju The Vampire Diaries, det är en all time favorite. Och sen något som jag och Carl kollar på nu, det är Prison Break. Han har sett det flera gånger tidigare. Men nu kollar vi tillsammans, det är första gången jag ser. Och det är riktigt bra. Recommend. Favoritprogram. Det är väl kanske inte serie då. Jag älskar alla typer av svenska program. Typ såhär Mästerkocken, Farmen, Robinson. Alltså alla sådana svenska älskar jag. Jag tycker det är så trevligt att kolla på. Men serier så är det ju Outlander just nu. Favoritband. Jag lyssnar inte på något band, tyvärr. Jag älskar Planet Shakers, det är ett kristet band. Alltså de har så bra peppig musik. Utöver det, BTS, det är en koreansk grupp som jag älskar. De är så bra, jag har varit på 2 konserter av dem. Vad mer, om jag ska säga något svenskt då? Hovet är väldigt bra. Det har ju Carl fått mig att tycka om. Jag gillade inte dem innan. Ja, det är väl i så fall BTS och Blackpink. De är ju liksom band slash grupper liksom. Min favoritartist just nu, det är ju Taylor Swift då. Någonting du saknar? Jag saknar min för detta hamster Hammy och min syras för detta hamster Snuffy. Och Snuffy och Hammy är tvillingar, eller vad tvillingar, vad man nu kallar det. Sommaren för 17, alltså jag vet. Jag har sagt till er flera gånger hur mycket jag vill ha sommar. Det är sjukt hur mycket jag vill ha sommar, seriöst. Men min syster Ida, alltså vi är ju så tajta. Och alltså när jag bodde hemma så, alltså vi kollade hela tiden på serier och umgicks och sådär. Så att det är någonting man lätt kanske tar för givet typ när man väl bor hemma liksom, att ja, men vi umgås liksom. Så att jag tror att när vi väl kommer umgås så kommer man verkligen ta vara på det, tror jag. Jag saknar även djuren. Alltså ni vet, jag är en världens kattfantast och vi har 3 katter hemma.
ska man säga hemma fortfarande? Hos mina föräldrar så har vi katter och en hund och kaniner. Alltså vi har ett zoo. Men alltså jag bara saknar djuren. Alltså ärligt talat, nu när man filmar det här liksom i februari 2024 så saknar man ju sommar väldigt rejält mycket så att säga. Men det kanske låter jättetråkigt att svara på det. Så. Men det är typ det enda jag kan komma på. Bara värme, för att man blir riktigt trött på vintern. Det är så deprimerande. Alltså, bara grått hela tiden och regnar nu. Jättemycket har det gjort de senaste dagarna. Skittråkigt. För ett låt. Mina förutlåtar skiftar hela tiden. Alltså, från en dag till en annan har jag en ny låt liksom. Så att jag länkade beskrivningen till någon... eller flera låtar som jag tycker är väldigt bra just nu. Jag kan dela med mig av 3 favoritlåtar just nu. Kan inte välja en bara. Så att vi har Tills mitt hjärta går under av Myra Granberg. Så himla bra. Sen så har vi Var inte rädd med Sebastian Staxet. Älskar hans musik, han är så grym. Och sen en favorit också, det är Circles av Post Malone. Ska vi se vilka som är min favorit just nu då? Men ärligt talat, min favoritlåt just nu är Suburban Legends från 1989- Taylor's version. Alltså om inte den kommer som surprise song på konserten kommer jag gråta. Hur gammal är du? Jag fyller 13 på söndag. Så att ja, den 23 mars fyller jag år. Jag är 18 år, född 01. Jag är 22, fyller 23 nästa månad. Alltså det är så sjukt. Det är så sjukt. Ja, det känns så sjukt vad tiden går fort. Stjärntecken. Jag tror det är väduren. Det känns nog ganska rimligt. Jag är vädur, men jag tror inte på stjärntecken eller så, så att det säger mig absolut ingenting. Jag är vädur. Någonting du letar efter hos en partner. Jag vill att han ska vara lite längre med mig i alla fall. Jag vill inte ha typ en... ja, utan jag vill att han ska vara lite längre i alla fall. Jag har inte riktigt tänkt ut hur jag vill att en partner ska vara. Eller, hur säger man? Partner. Det låter lite så här. Partner till skolbalen. Han ska vara, alltså hålla igång kroppen och sånt. Inte typ på att sitta typ som en säck i soffan liksom. Utan gå någon sport hade varit bra. Verkligen typ våga visa att ja, det här är min tjej. Och, ja, vet inte. Snälla någon, jag är bara 13. Jag ska inte tänka på allt sånt. Min livspartner än. Något jag har märkt, ett sådär attribut som jag uppskattar väldigt mycket. Som jag har märkt. Det är ärlighet. Min pojkvän Carl, han är väldigt ärlig som person. Han säger vad han tycker. Jag behöver aldrig oroa mig för att han ljuger eller liksom håller någonting, vad säger man, håller något borta från mig typ. Eller vad säger man så? Jag vet alltid att han säger som det är och det är någonting som jag verkligen uppskattar. Ärlighet är lika med tillit. Alltså, jag tycker att de hänger ihop typ. Finns det ärlighet så finns det tillit, för då vet man att man kan lita på varandra. Och gud, vad har jag svarat på det här innan? nej men alltså det jag har sökt är väl en trygghet tror jag. För att jag har känt mig väldigt otrygg i livet tidigare. Och alltså ha en stadig punkt, en trygg person. Och som man kan ha kul med. Som man ändå kan prata djupt med. Jag har ju haft mycket problem med psykisk ohälsa. Och tryggheten är det viktigaste att ha. Och såklart tillit. Så. Annars kan man ju inte vara tillsammans med någon om man inte har tillit till personen. Favoritmotto. Jag har inte riktigt något så här favoritmotto. Men någonting som jag gillar, det är väl everything will be okay in the end. If it's not okay, it's not the end. Alltså nej, jag vet inte. Alltså det enda jag skulle säga det är liksom att gillande regeln. Att behandla andra som du själv vill bli behandlad. Men alltså är det inte typ bara så att man gör så gott man kan och man kan inte göra mer än så. Det är nog det jag säger ofta till folk som behöver råd. Och då kan jag lägga in det i mig själv också faktiskt. Man kan inte göra mer än det bästa man kan. Och sen är det out of your hands. Favoritskådespelare. I have no idea. Man kollar väl på filmen och är den bra så är den bra. Det är inte så att man följer skådespelare. Eller är det bara jag som tänker så? Jag vet inte, alltså... Nej. Alltså ärligt talat, Jennifer Lawrence. Alltså hon är så bra. Och sen så tycker jag också att hon är så himla rolig människa typ när man kollar på intervjuer och sånt. Så att när hon är med på filmer och serier, då alltså, älskar jag det. Favoritfärg. Vit, grå, svart, beige. Jag gillar marinblå. Ja men... Typ det kanske. Jag älskar neutrala färger. Alltså typ vit, beige. Alltså beige, det är så himla bra. Om man säger beige, inte beige. Alltså jag blir provocerad. Svart, grå,
brun. Just nu, vad har jag för favoritfärg? Alltså kan man säga beige? Det senaste har jag kört på lite mer basic färger, eller man ska säga. Jag har liksom velat att min garderob ska vara att jag kan öppna den och ta vad som helst och allting matchar typ. Och inte behöva sätta upp en snygg outfit hela tiden, liksom att det ska vara coolt. Hög eller låg musik? Hög såklart, jag sätter alltid på hög musik tills min mamma säger att jag ska sänka. Hög. Alltså hög. Jag vet att Carl stör sig alltid på att jag spelar allting för högt. Alltså när jag har YouTube igång, program, alltså han... Det är högt tydligen. Vart går du om du är ledsen? Eller men alltså jag går väl till... Ifall jag är hemma går jag till min mamma. Ifall jag är i skolan går jag väl till någon kompis jag kan prata med kanske. Alltså när jag bodde hemma så var det väl typ min friggebod. Då det var mitt lilla kryp in, så att där kunde man ju sätta sig om man ville vara själv. Annars så gick jag väl till mina föräldrar och pratade för jag ville det. Nu vet jag inte, alltså jag har inte varit ledsen på det sättet att jag har haft behovet att behöva gå ifrån typ. Men då hade jag väl gått, jag vet inte, till mitt rum, kanske gå ut, jag vet inte, det märker vi. När jag har varit ledsen nu så är det väl att jag har gått till Karl då. Jag brukar nog alltid sätta mig i sängen. Eller, ja men alltså, i soffan också, alltså det är alltid hemma. Alltså det är inte så att jag har någon plats utåt att jag går. Jag är inte sån som bara går ut och tar en promenad när jag är ledsen och så, utan jag sätter mig i sängen och lipar typ. Det är väl det. Eller i soffan och lipar. Jag brukar ju alltid gå till Karl eller prata med min bästa vän Ofelia. Det är väl typ det. Hur lång tid tar det för dig att duscha? Ifall jag har bråttom kan det vara klart på typ 10 minuter liksom. Jag gillar gärna att stå i duschen länge och ha jättevarmt vatten. Jag bara står där, bara... Med hela skiten, alltså... Från att... Gå in i duschrummet till att komma ut. Halvtimme kanske? Det talar typ 10-15 minuter. Alltså ärligt talat, jag är rätt snabb. Det är samma sak att jag har blivit otroligt snabb på att sminka mig. Det tar typ så 20 minuter. Att duscha, ja, men det är väl 20 minuter där med. Har jag sagt... Ja, jag tror säkert att jag har sagt så här 40 minuter innan. Alltså det är brutalt. Nej, det gör jag inte. Hur lång tid tar det för att jag ordnar dig på morgonen? Men alltså jag fattar inte riktigt med den här frågan. Är det bara typ smink, hår och kläder? Eller är det själva från när man vaknar till man går till skolan? För när jag vaknar till jag går till skolan är typ en och en halv timma. Jag vaknar klockan 6 eftersom att jag vill gärna inte sitta och stressa. Utan då kan jag kolla lite läxor och samtidigt som jag sminkar och vad jag nu gör liksom. Och sen så vi 7 så äter vi. Så att jag brukar alltid sega asmycket. Jag bara lägger på mascara bara. Alltså jag skulle säga typ max en halvtimme. 10 minuter och sminka mig. Jag är väldigt snabb nu för tiden. 10 minuter att fixa håret. 10 minuter att hitta en outfit. Kanske lite längre om jag är på dåligt humör. Alltså det går väldigt fort. Sminka mig på 20 minuter. Sen beror ju på vad jag ska göra med håret. Alltså nu har jag bara slängt upp det i en tofs här. Så det går ju på... några minuter det med. Så att det går ganska fort nu för tiden. Jag tror inte att Carl kan instämma på detta. Carl? Ja? Hur lång tid tycker du det tar för mig att göra mig i ordning på morgonen? Är jag snabb eller? Nej. Inte? Nej. Okej. Okay. Någonsin varit med i ett slagsmål? Det är ju inte riktigt en sån som gillar att typ göra catfight med alla. Nope. Nej. Aldrig slagits med händerna. Alltså nej. Sen när man kanske såhär, när man varit liten, man har puttat iväg någon, men alltså det är... Nej, inte mer så. Turn on. Den här turn on, jag tror det menas såhär med killar, för så var jag för med Linda, typ såhär. Det var som typ såhär, turn on med killar. Och hennes fall var typ såhär, käk, mocka, ung-grejen. men min turn on med killar. Jag vet inte, men alltså typ första intrycket ifall man träffar någon ny, liksom att han är liksom såhär, bara chill, tjenare, lite såhär chill, bara... Okej, det kanske inte är någon turn on, men det är väl trevligt. Ett par bra ben. Alltså ärligt talat så skulle jag ändå säga att om man typ är i ett socialt sammanhang med typ då sin partner exempelvis. Alltså att man ser sin partner liksom mingla runt, är liksom social. Det är attraktivt. Snarare än att han typ sitter i soffan tyst. Eller står någonstans och inte pratar med någon. Alltså bara se sin partner mingla runt, det är attraktivt. Turn off. Ja, Lin sa att hon tycker det är fullt med skalligt. Och det håller jag med om. Jag tycker det är inte snyggt. Jag gillar inte bad boys. Jag vet inte. Alltså det ger så dåligt intryck. När de är typ värsta gangsters. Alltså förlåt men långt hår.
Det ska vara kort och det ska vara stilrent. Ja, men det är väl liksom arroganta människor. Alltså det är ju liksom onajs. Alltså man vill ju inte ha någon som är oskön liksom. Och med turn off, det kan ju också vara någon som så här är onåbar. Alltså typ om man försöker prata om någonting viktigt men att man inte når personen eller känner sig hörd. Det är en turn off. Anledningen till att börja med YouTube. Jag satt och kollade alla YouTube-videos typ som fanns. Alltså verkligen dag in, dag ut. Jag kollade på alla olika sminkvideos och jag tyckte det var så kul att se på andra smink och allt sånt där. Och sen så bestämde jag mig, men nu ska jag också börja testa här. Jag ville bara testa på, jag trodde om jag får väl typ 200 prenumeranter. Och nu sitter jag här i typ nästan 170 000. Det är ni som har skapat Miss Lisabelle kan man säga. Och jag vill tacka er jättemycket att ni prenumererar. Alltså ni är verkligen helt grymma. I love you. Jag var retad i skolan. Hade inga kompisar att vara med efter skolan. Så att då hittade jag YouTube. Och började prata med en kamera. Och här sitter jag 9 år, 8 år. Jag vet inte hur långt det har gått nu. Senare. Och gör samma sak. Men däremot så har jag lite vänner nu. Jag hade inte mycket kompisar i skolan. Jag hade inte riktigt någon så här. Jag kunde följa med hem efter skolan. Då hittade jag YouTube för att jag satt hela tiden vid datorn när jag kom hem. Och kollade på YouTube. Kollade på massa sminkvideos och sånt. Så då tog jag fram en gammal kamera jag fick låna av farsan. Och sen så spelade jag in min första video. Och sen fortsatte det så. Och det blev liksom min hobby, det jag kunde göra när jag kom hem från skolan liksom. Och sen så blev det så mycket mer efter det. Och det är helt sjukt. Alltså att jag får jobba med det idag, det är alltså så tacksam. Rädslor. Det är nog ifall någon nära person går bort. Eller att typ huset ska börja brinna. Jag är rädd att det ska komma en jordbävning. Men det kan ju inte. Men jag är ändå rädd. Och jag är rädd för tornados. Jag är rädd för, även om det blåser lite starkt, så jag är jätterädd. Alltså, för jag har sett på mycket så här YouTube-videos när det varit så här tornados och orkaner. Så att jag är väldigt rädd för sånt. Och ja. Mörker och hålfobi. Jag är väldigt rädd för typ så här naturkatastrofer, även fast det typ inte kan hända i Sverige. Men alltså typ om man är utomlands, alltså då är jag alltid jättenojig. Även om man är på ställen som alltså är safe. Men jag vet inte varför, jag tror att när jag var liten så kollade jag på sådana naturkatastrofvideos på YouTube när jag var för liten, och då blev jag jätterädd. Alltså typ såhär för orkaner och tromber och tsunamis och jordbävningar, alltså allt sånt här. Alltså alltid varit jätterädd för det. Faktiskt, alltså när vi var på Kreta så kom det faktiskt en liten jordbävning. Alltså det var verkligen så här inget farligt, men man kände liksom hur det rörde sig i marken. Det var faktiskt alltså riktigt sjukt. Nej, men så det är jag rädd för. Sen är jag ju rädd för att det ska hända någonting med Carl. För bara tanken av det. Usch. Alltså behöva sälja min häst. Eller att han blir sjuk. Eller att det händer någonting med honom. Jag vill ju ha honom så länge jag har möjlighet till det. Senaste saken som fick dig att gråta. Det var i fredags då jag åkte till Halmstad. Jag klämde mitt finger i en sån här dörr som är så jättetung som bara smäller igen. Så att, ja, nu ser ju. Alltså häromdagen så såg vi en redlöst full kvinna sparka en av sin hund i magen. Alltså ni förstår inte hur mitt hjärta brast. Alltså jag grät hela den kvällen. På SVT Play så kan man se på Ponyakuten igen. De har tagit tillbaka de gamla säsongerna. Och då när jag satte igång en säsong, alltså jag började lipa. För att alltså jag är jätteblöd av mig. Och alltså jag blev så känslig, för att det där är liksom, det är som barndom för mig att kolla på Ponyakuten. Det var liksom det största då. Så att bara få, det var så nostalgiskt bara att kolla på det. Senaste gången du sa att du älskade någon. Ja, det var ju denna videon. Alltså ni är verkligen helt grymma, I love you. Jag minns inte exakt när, men till min pojka. Ja, men det var väl då till Carl då. Häromdagen. Meningen bakom ditt YouTube-namn. Så vill vi ändå ha Lisa i det. Så att det blir Lisibel, tänkte vi först. Tror jag det var, något sånt där. Och sen så gick ju inte det. Och då tog vi Miss framför. För jag är ju en Miss. Och en Lisa. Så ja, typ något sånt. Kortfattat, Lisibel var upptaget. Så jag satte Miss framför. Alltså ärligt talat så jag började tappa minnet av det här. Men jag vet att jag hade någon himla typ att jag skulle byta kanal. Och då frågade jag om tips om namn.
Och då var det massa som skrev namn typ. Det kan ha varit Mats som kom på något. Men sen så var det att Lisibell kom upp. Och då hade jag ju blogg på den tiden också. Så, här, så stod det liksom .se. Och då är det någonting som man köper att det står .se. Betala för det. Och då var det att Lisibell var upptaget som domän. Så då tog vi Miss framför. Och så blev det Miss Lisibell. Senaste boken du läste. Just nu i skolan som har alla typ fått tvång till att läsa Fröken Europa. Och jag tycker den är ganska bra hittills. Jag minns inte. Ja, ju, jag har läst om, fast då har jag lyssnat dock, på ACOTAR-böckerna. Jag har ju läst dem tidigare men nu har jag lyssnat på dem som ljudbok. Så det kan jag väl säga. Så att jag är på tredje boken. Men här kommer ju fråga 32 boker du tillfälligt läser. Men jag läser ju Fröken Europa. Det däremot vet jag. Jag läser The Selection. Dock så har jag glömt den boken upp hos mina föräldrar. Så att jag får hämta med den hem nästa gång jag är där. Ja, nej men så att den senaste är väl då den andra bok du tillfälligt läser. Och det är ju då den tredje som jag lyssnar på då. Senaste programmet du såg? Senaste programmet jag såg, det var nog Toppmodell Sverige. Vi kollar ju på Prison Break nu så att jag såg det senaste igår kväll. Ponnyakutan. Senaste personen du pratade med? Det var min kära mor. Nej, men det var mamma. Min mamma i telefon. Det var Carl nu. I samband med att vi förberedde den här videon. Förhållandet mellan du och den senaste personen du smsade med. Det var nog... Och vi är grymma vänner. Det var min pojkvän Carl. Oj, vad roligt. Nu ska vi se. Då var det en som jag jobbar med. Det är en projektledare. För ett samarbete. För ditt mat. Allt med pommes. Pommes allt med sig själva. Hamburgare, pommes frites, kebabtallrik som har pommes frites. Alltså pommes frites is the limit. Korv och spaghetti, riven ost på, Ica basic ketchup och sen krydda med svartpeppar och vitlökspulver. Älskar gyros tallrik. Alltså det är något av det finaste vi har. Även våra lokala pizzeria här som ligger nära oss. De har en jättegod, vad heter det, glutenfri Vesuvio. Så det är väl typ det. Har jag något mer? Tacos, kanske. Sådana asiatisk style tacos via HelloFresh ass. Plats du vill besöka, the USA. Alltså typ Venedig. Jag vill jättegärna någon gång åka till Japan och till Sydkorea. Det hade varit alltså så coolt verkligen. Senaste platsen du besökte, ifall du menar ett land så var det ju flera år sedan i Holland. Ifall du menar en plats, skolan. Alltså jag har inte varit utanför lägenheten då, men typ Ica igår eller något. Om det är utomlands då, så var det ju, vart var vi? Mallorca. Förra sommaren. Är du kär? Nej, det är jag inte. Ja. Ja, jag är jättekär, jag är ju gift som sagt. Senaste gången jag blir förelämpad. Senaste gången jag blir förelämpad, det blir jag ju hela tiden på YouTube och internet. Internet är ju där alla samlas och bara skriver hat. Alltså, jag är så emot hat så att det finns inte. Alltså, snälla någon. Det var häromdagen, jag blev anklagad för att ha gjort någonting som jag absolut inte hade gjort. Tack. Men alltså, kan man inte bli det lite hela tiden? Alltså, med så här hatkommentarer och sånt. Inte för att jag får jättemycket hatkommentarer, men alltså, det slinker väl in någon kommentar ibland på Snapchat eller någonting som är lite så här oskön eller så här. Men förolämpad, alltså det blir jag väl inte jätteofta så. Favoritsmak på godis. Surt. Sen så gillar jag de där sockerbitarna, ni vet. Alltså det ska vara en riktigt bra blandning mellan lite choklad, surt och sött. Alltså där har vi det. Så basically allt. Men inte lakrits. Förutom de röd-svarta dödsskallarna. De är riktigt goda. Om man säger lakrits, inte lakrits. Alltså jag är inte jätteförtjust i godis längre. Jag tycker inte att det är så gott. Alltså jag älskar ju chips mer. Men alltså jag gillar väl lite surt. Så alltså nej, jag kan inte svara på det. För att jag är inte jätteförtjust i godis. Alltså jag tar bara några bitar och sen bara nej. Alltså chips. Salt. Vilket instrument spelar du? Jag går inte in någon instrument, men jag kan spela gitarr. När jag var lite mindre i förra huset så spelade jag lite piano. Jag kan spela Barnen i Bullerbyn på piano med ett finger. Nej, men alltså gitarr. Jag spelar inget instrument nu, men jag har spelat lite gitarr när jag var yngre. Men jag, alltså det var så länge sedan, alltså jag har inte spelat gitarr på så många år. Jag har sålt min gitarr, så att nej, alltså jag spelar inget instrument nu. Jag har även provat lite piano när jag var yngre. Nej, alltså jag är inte så musikalisk, tyvärr. Favoritsmycke, det är dessa
öringen, det är bara såna vita bollar. Alltså jag använder dem hela tiden. Så, och sen så är det också mitt halsband. Mitt kors. Det här halsbandet som jag fick av min pojkvän i 18-årspresent. Ja, men det måste väl vara my ring. Sen så jag hade ju en annan ring innan. Men sen så var det att när vi gifte oss, så då jag bara såhär, nej men jag ska upgrada lite här. Så att då gjorde vi det i samband med giftermålet. Och sen så la vi till ett wedding band. Så det här är ju favorit och min förlovnings, första förlovningsring, vad hemskt låter. Men det är också det Carl är också sugen på att upgrada sin. Så att vi är inte så traditionella av oss. Senaste sporten du spelade, jag red. Ridning då? Ja, men det är väl ridning då. Ridning är inte en sport. Jo, det är en sport. Det är jättetufft att rida. Så att det är väl det då, jag har ju häst liksom. Så att det är varje dag jag är i stallet. Senaste låten du lyssnade på, kom inte ihåg. Circles av Post Malone. Never know your name, Peg Parnevik har vi här framme. Jag har lite ragningsreplik. Tjena kexet, står det här och smular. Åh, den där är så ful. Alltså, det faller ju någon som ska ragga. Snälla ta om den där repliken. Ja, men usch, usch. Alltså, vad har jag svarat på det här innan? Alltså, jag kommer ju cringea loss när jag säger det. Åh, det kommer säkert vara, tjena kexet, står det där och smular. Alltså nej, skäms. Carl raggade på mig. Jag behövde inte göra så mycket. Senaste gången du var med någon, det var när jag gjorde Sanne eller Konga-videon med. Det var min pojkvän när han var hemma, han är inte hemma nu. Men annars, om man inte ska säga honom, så var det väl hans kompis Jesper som var med oss igår och kollade på fotboll. Ja, alltså jag är ju med Carl här konstant, vet ni. Så det är väl honom. Innan det, när jag senast jag var med en kompis, det var, ja det var förra fredagen. Då var jag med en av mina kompisar. Och det är torsdag idag. Jag ska träffa en kompis ikväll. Vem borde svara på de här frågorna nu? Jag taggar er alla, alltså alla som ser den här videon. Ni får göra den här. Kommentera ifall ni har gjort den här videon. Så vill jag gärna gå in och kolla på den. För det har varit väldigt, väldigt roligt. Alltså som Lin sa, egentligen borde man kanske inte svara på det här. Men för skojs skull. Alltså om man tänker lite. Alltså min absoluta favorit YouTuber just nu. Jag är helt tokbesatt av henne. Det är Helene Torsgården. Ska jag tagga någon? Nej, det ska jag inte göra. Vad är det för ljud? Ja, jag säger väl Carl då. Han kommer aldrig svara på de här frågorna. Och så här, alltså det är ändå lite kul så här, sista frågan så här, vem borde svara på de här frågorna nu? Alltså det är verkligen sån tydlig grej från the past OG tiden på YouTube liksom så här 2014, att man gjorde så här tags och så svarade på massa frågor och så taggade man någon som skulle fortsätta svara på mig. Alltså det är jättekul. Men nu alltså med det här konceptet att jag bara ska svara på samma frågor så är inte den här relevant längre. Men det var då alla frågor. Jag hoppas verkligen att det var kul att kolla på den här videon och glöm även inte mitt erbjudande hos HelloFresh. Så det är då via att klicka på länken i beskrivningen eller skanna QR-koden på skärmen eller använda rabattkoden Middag med Lisa så får ni upp till 1359 kronor rabatt på era första 5 boxar hos HelloFresh. Men hörni, jag hoppas ni tyckte det var kul att kolla. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!